Röda barn har vi gjort. Ja. Det var 5 år sedan i söndags. Varför tänkte jag att vi skulle fira det idag? Grattis på födelsedagen. Vi har nu en 5-åring egentligen. Wow. Ja, det är ändå något. Jag kan med handen på hjärtat säga att jag har varit en riktigt dålig förälder. Ja, det kan jag också säga. Har inte varit speciellt närvarande. Jag har inte träffat mitt barn en enda gång sen vi födde det. Inte jag heller. Men det har du säkert bra. Jag tror inte det. Vi lämnade ett nyfött barn på Amsterdams gator för 5 år sedan. Var är hen idag? Välkomna till... Vi tar vårt ansvar. Ja, idag tar vi vårt ansvar. Simon och Emil tar sitt ansvar. Vi tittar tillbaka. Simon och Emil föder barn i försöksnivå. Snart Emil gör väsning, eller? Ska vi säga någonting om den här videon? Eller ska vi bara gå rakt in i det? Ja, men vi var en gång i Amsterdam och födde barn. Och det blev en video. Den videon släpptes för 5 år sedan. Och nu ska... Det här är nog första gången jag ser den här videon. Är det så? Sen den släpptes? Sen den har släpptes? Jag vet inte. Jag kanske... Jo, jag tror jag sett delar av den. Men jag har svårt att se att jag såg hela videon. Jag tror att jag sett själva delen när vi verkligen föder barnet. När ångesten är, ja. Den delen. Jag tittar ju väldigt sällan på saker som jag själv är med i. Ja, det fast, jag kan relatera. Och jag tittar ju väldigt sällan på så här gamla grejer. Ja, aldrig. Nej. Jag kan inte recalla ett enda snusavsnitt vi gjort, det kan jag ju säga. Nej, och jag vill inte, alltså, jag vill inte se det. Nej, jag vill inte se det heller. Men där är du i alla fall. Ja, det sägs det i alla fall, och det ser ut som jag. Jag tänker att vi ska ta folket igenom den här videon. Är du redo? Jag är redo. Ah! Det är mycket breathing sounds. Åh gud. Jag vill inte. Nej. Jag får ont i magen igen. 7 timmar tidigare, när vi är på hotellet. Det här är så konstigt, vi åkte ju dit. Jag vet inte varför vi inte åkte dit den här dagen. Egentligen, vi åkte dit kvällen innan och sov över. Ja, sen vi hade ju så lång tid på oss. Vi hade jättelång tid på oss, vi skulle inte föda från typ klockan 5. Nej. Det här kan vara en av mina svagaste påår jag gjort. Ja, nu har vi kommit hit. Nej men gud, det är också såhär, vi sov, vi fick inte ens ett dubbelrum. Nej, vi sov i samma säng. Ja, det är nice. Vi var nära på den tiden. Ja. Ja, vi är här trötta, unga och nyvakna. Det känns som det här är mer än 5 år sedan. Det gör det, det känns som det är 10 år sedan. Andade känslor i kroppen. Alltså det är ju finest level på båda två. Hur gammal var du här? Du var 20 här. Ja. Jag var 22. Ja. Det är fan sjukt. Att jag är 3 år äldre än vad du... Ja, än vad jag är när jag sitter i den sängen. Jag och Simon av någon anledning bestämt oss för att göra en sak som... Det kan vara ett av de dummaste beslut som vi har tagit att liksom gå med på det här. Ja, det är verkligen. Jag har aldrig sett svullnar ut i mitt ansikte. Jag gör i den här påan. Men det är också det är som att jag fått stryk. Det som är så roligt med såna här gamla videos är att liksom... Det är som att man inte fattade någonting. Det är så låg energi. Ja. Det är liksom så här, vi är ju nyvakna till vårt försvar. Absolut, men det är men inte det så är så här... det enda försvaret som existerar i den här. Jag är nervös. Vi får väl vara överstarkat, känner jag. Så, ja. Det är jag som är Simon Lucetti. Jag är Emil Beer från Ice Won't Be Cool. Välkommen till försvarskanemma. Idag... Vad är grejen med våra röster också? Det är som att vi har så här, oj. Vi blir äldre, men våra röster blir mycket ljusare. Det är som att vi säger hej, det är Emil Beer från Ice Won't Be Cool. Det är liksom, det är precis som att man inte har lärt sig prata riktigt. Ja. Man har lärt sig prata, men inte hur pratar jag på kamera? I don't know yet. Nej, det är därför jag är rädd för att titta på snosa, för att det är så här, ja, det är ju innan detta, så det är ju ännu värre. Det är ju high TV deluxe, alltså det är ju weed TV. Det är ju så jävla långsamt. Har du sett någonting som snosa släpptes? Nej. Jag har sett enstaka saker och det är inte bra. Ja. Det är dåligt. Fan. Oh, av att föda barn. Ja. Där är ju en ångest ändå. Man känner ändå av ångesten. Det är ju riktiga känslor. Jag kommer ihåg att jag var riktigt nervös över det här. Och att jag ifrågasatte mycket under hela vägens gång varför jag gjorde det här. Ja, samma. Jag kommer ihåg efter. Vi gör ju någon intervju. Vi kan komma till dig. Usch, det här hade jag glömt. De kommer in med en dator och sen på den så är det en förlossning. Och de filmar ju verkligen, det är ju... Det är en väldigt grafisk förlossning. Det är grafiskt, det är det. Ja. Det är ju huvudet coming out, om man säger. Och det var ju exakt det man kände att man behövde liksom innan man skulle göra den här saken. Nej. Varför? Nej. That is so nice.
Jag vill inte, jag vill typ pilla av det. Men det där är det vackraste som finns, Simon. Ett barn kommer till världen. Jag får säga nej, men just den här stunden var det vidrigaste som existerade, kan jag säga. Det var inte vad jag ville säga. Nej. Som du kan säga på mitt ansikte. Jag tycker det är kul. Alltså, det är en skräckblandad förtjusning. Ja, det är det. Jag kan ju inte titta bort. Nej. Jag fortsätter inte titta. Sluta! Alltså, var det där vi som gick det? Rarribi. Kan de inte åtminstone säga att vi ska ta av oss luvorna så att vi ser att det är vi? Nej, det skulle kunna vara vem som helst. Man får gissa. Ja. Jag har också min ryggsäck med av oklar anledning. Jag med. Varför då? Jag vet inte. Vad har jag i ryggsäcken? Ja, exakt. Fast jag tror jag vet vad jag har i min ryggsäck. Vad har du i den? Shorts. Ja, ja. Som jag alltid har med mig. Man vet alla vad man behöver på shorts. Nej. Jag har ju också med mina shorts, tror jag. I den där ryggsäcken. Men ja, varför är jag med dem redan i frågan? Ja, men också såhär, varför kunde det inte såhär, hours tills vi ska föda barn? Är det ingen i produktionen som hade liksom såhär en väska med sig? För det ser ju väldigt konstigt ut att vi har ryggsäckar på oss. Ja, det gör det. Ja. Vad ska vi köra första frågan? How would you describe... Oh my god, vi ska inte göra det här. Nej. Vi ska inte göra det. Det är jävligt nice när man känner att programledarna bara, vad ska jag göra för någonting? Man märker, vi har blivit inkastade i det här utan riktigt veta vad det är vi har gett oss in på. Ja, men så var det också lite, de sa ju bara, gå ut och fråga folk så här, va? Ja, exakt, jag frågar vad? Vad ska jag fråga? Jag tror dock att vi hade gjort det bättre nu. Det tror jag också, 100%. Det rör sig under de här intervjuerna. Jag var så obekväm så att jag säger inte ett ord under de här intervjuerna. Jag minns bara att jag var så jävla obekväm. Så du fick göra allt. Konstigt för dem så här. Här är en kille som intervjuar mig. Och så är det alla bredvid. Som också har en mygga på sig. Ja. Describe the pain of giving birth. You cannot compare with anything you know. It hurts very much. It's totally and utterly incomparable to anything else. You can't imagine how much it hurts. Där kroppar de åtminstone bort mig. De var såhär, nej, vi skiter bara i. Det var tillfär ingenting, zoom in i bilden. Det är samma bild. Ja. Det är samma tagning som innan. Det är samma tagning för spegelbild. Ja. Ja, fan i helvete. Och här emellan, innan vi hamnade här. För nu är vi vid förlossningskliniken. Mm. Här emellan så var vi ju fria i ett par timmar. För då åkte vi tillbaka till hotellet, kommer jag ihåg. Och jag kommer ihåg att du låg i sängen så här. Gjorde jag? Ja, och jag gick runt sängen i ett U. Fram och tillbaka. Och så hade vi båda... Var vi så nervösa? Fruktansvärt mycket ångest, ja. Det minns jag faktiskt inte. Men Nej. Jag kan tänka mig. Ja, jag minns detta klart och tydligt. Men hur gick liksom så här, var vi nära på att liksom så här, ska vi dra eller? Nej, men vi var så här, gör det för runt. Den I'm gonna tap out. Ja. Då avbryter jag. Alltså, du var väldigt mycket. Nej, det ska vi inte. Och jag var jo. Man vill ju inte. Nej. Man vill ju inte hoppa av. Alltså, det blir ju... Och det var nog bra att vi gjorde det tillsammans, för då blir det som att pusha i varandra. Ja, men jag kommer ihåg att det var ju några norska killar som var med oss också. Ja. För Splay Norge gjorde det här samtidigt med samma produktionsteam. Ja. Och de var ju på kliniken och gjorde det när vi... Antagligen då när vi var på hotellet. Ja. Och då ligger man ju där, man vet så här, nu är det några andra som går igenom det här just nu. Ja, den här smärtan som jag snart ska få uppleva. Jävla. Varför tackar vi ja till det här? Jag vet inte. Där är det. Jag kommer ihåg när vi tackade ja till dem som fick in oss på ett möte. Och så sa de, vi vet att ni ska föda barn. För jag hade hört om det här programmet innan. Mm. Och jag hade hört att någon skulle få föda barn. Och jag var så här, haha, stackars den jäveln. Mm. Sen drog du och jag det korta strået. Och jag kommer ihåg att vi båda tittar på varandra. Och så hör man dem och bara, ja det låter kul. Fast i huvudet så tänker man, nej det vill jag inte. Men så göra. Är det ju med allt här i livet. Alltså allting är ju alltid så här, ja det låter kul. Och sen så när dagen väl kommer så är det så här, oh, gud, varför tackar jag till det? Alltså jag tackade väl jag till det här för att det typ skulle bli en bra historia eller jag någonting. Jag tänkte. Men nu alltså... Och nu är vi här, typ. Han är ju 3 meter från alltså, den här dörren är liksom, det... Ja det är väl... Den är inte så ångest. Nej, det är det verkligen inte. Det ser ju inte ut som ett ställe såhär, hej, här, kom in här så torterar vi i en timme. Nej, verkligen inte. Hur ser sådana ställen ut? Nej, det vet inte jag heller. Vad förväntade jag mig? Ja. Du förväntar dig en bild på en man som bara, ja! Det finns, den här dörren symboliserar mycket för mig. Den kanske bara är en vanlig dörr för er, men det är det inte för oss. Jo, jag har åkt hit, så nu får vi göra detta. Mm.
Är det hello? Här? Hej, hello. Hi, Simon. Du beskrivs så lite vad vi gör. Ja. Det skulle behövas lite synkar. Ja, men det står i titeln. Simon är min fadderbarn. Ja, nej men det är sant. Synkar hade behövts. Ja. Det hade hjälpt, för det blir väldigt, nu när vi ska börja föda så är det också väldigt, ja det sker bara. Ja. Det är inte så mycket tankar, för du, jag säger ingenting. Nej, men det är så här, vi genomlider ju en smärta som vi är helt otänkbar. Och som vi aldrig någonsin ens har kunnat tro att man kunde känna. Exakt. Det är svårt att då liksom känna. Nu ska jag även säga någonting kul. Ja. Kim, hej. Hey, Emil. Hej, Kim. Hello. Are you excited? No. No. I don't know. Oh my god. Hon måste ju typ såhär, varför gör ni det här? Det här? Ja. Och då är det såhär, nu kommer de här barnen in här. Are you excited? Jag sa bara livrädd ut, jag har bara ångest. No. No. I don't really know what to feel about this. A little bit scared. Okay, well, nervous. Yeah. Sjukgymnast. Det känns inte... Det känns som en konstig profession att göra det här. Jag trodde det var barnmorskor som jobbade där. Det var det de sa till oss. Det var det de sa till oss. De gör för oss. Det är inte det de har skrivit där. So it's normal to be a little bit nervous. I think there's some... Titta på oss. Helt sjukt. Jag sa att jag ska börja gråta. Ja, men jag ser ut som bara... att jag ser ut som att jag har gråtit. Ja. Jag förstår inte varför jag tackade ja till detta. Det är mitt mantra under hela den här processen. Varför tackade jag ja till den här grejen? Kim berättade att när man ska föda så genomgår man samman. Det här är två personer som inte lyssnar. Kim berättade. Ja, men för vem? Inte för oss i alla fall. Det är liksom så här. Ja, nej, 100%. Det är väldigt svårt. Jag tittar inte ens på henne. Du tittar knappt på henne. Jag tittar liksom så här. Ja. Du tittar igenom henne. Dagen är under ungefär 12 timmar. Man brukar säga att det är uppdelat i tre faser. Och i dessa tre faser vi ska genomgå. Vad är det för tankar där? Det är inte några tankar i alla fall. Man ifrågasätter sin existens. Det är det man gör när man är. När man faces this shit. Det är lite så när man dör. Alltså när ett liv kommer till världen, då flashar också livet förbi. Ja. Fas 1. Värkarbetet startar och livmodermunnen öppnas till cirka 4 cm. Värkarna liknar starka mensvärkar. Vad det nu kan betyda. Jag känner hela den här livmodermunnen öppnas bla bla bla. Mm. Det säger ju inte mig jättemycket. Jag känner inte att jag vågar uttala mig. Nej, jag vågar inte riktigt. För att jag tror liksom bara att det kommer bli så fel. För att jag är sjukt opålast. Ja, och jag har ju ändå lite erfarenhet. Minns du varför vi har shorts på oss? De sa det för att jag tror att det skulle bli så varmt typ, svettigt och sånt. Okej, okay. Mjukisbyxor. Men vi har ju hoodie. Ja, men det är försökskaninerna hoodien ju. Den måste vara med. Jag känner mest, det är så jävla mycket kön i mitt fall just här, i den här shoten. Ja, verkligen. Ingenting. Tillsammans ska vi ta oss igenom det här. Jag känner någonting. Ja. Nu kommer det. Nu känner jag det. Ja. Okej. Ångest är där total. Oh, ja, det är jättekonstigt känns det här. Det är också så här, är man så otroligt nervös. Man vet inte alls vad som ska komma. Nej. Man bara spänner sig för att man är så rädd. Och man bara dåligt. Och vi gör så det jag stört mig mest på med det här, hela det här klippet, är att vi gör så fruktansvärt dålig tv. För att det gör för ont. Det är det här vi får nervösa för att göra bra tv, ja. Så man kan inte koncentrera sig. Och när det väl börjar göra ont, då gör det för ont för att göra bra tv. Men det man har lärt sig från att göra sådana här klipp, att när det blir så här lite dåligt, ja. Då räddar man det med en synk, ja. Det är bara att synka skiten ur det här jävla programmet, ja. Det här var asbra. Eller bara liksom, lite mer dramatiskt. Du börjar, ja. Liksom. Ja, exakt. Men det är redan jobbet. Ja, shit, alltså, det är jobbigt. Fast det gör ju inte ont. Det gör inte ont nu. Men det är bara liksom så här, jävlar vad man spänner. Du tittar på henne och pratar svenska. Hon fattar ju inte ett skit. Hon är såhär, ja. Du försvinner, okej, okay. Nej. Jag sa så att jag har det lite trevligt. Ja, jävlar. Du ser ut som att du är så här. Nej, men det här skulle jag kunna välja med. Jag sa så att jag njuter. Ja, det är faktiskt lite. Och jag tror att jag känner så här, varför. Vad är det för änglar? Vad är det, så, vad är det som händer här borta egentligen? Vad är det för inställning de har? Ja, på dig. Ja, det är ganska kul ändå. Fy fan, usch. Jag tycker nästan att wobble-känslan är den värsta. Sen slutar du direkt efter dig, ja. Kommer du ihåg dig?
wobble-känslan. Ja, det var typ att när hon satt igång det så spände det, så fick du typ kramp. Sen när hon sakta stängde av det så upplevde jag det som att typ musklerna så här. Ja, det var så här mitt emellan så här. Ja, exakt, som typ så här hoppade så jävla mycket. Mm. Och det tyckte jag typ gjorde mer ont. Ja, precis efter, alltså när jag håller på att gå ner eller? You okay? Ja, ja, men jag är ju på dig, vad är det som händer? Just det. Hon gjorde ju alltså varannan på, så det var först du, sen var det jag. Så jag fick ju alltid se precis innan det hits me. Men var det bra eller dåligt tror du? Jag vet inte. Det måste ju varit ganska skönt här i början när det inte gjorde så ont. För då vet du såhär, okej, jag behöver inte vara så exakt. Men när du börjar skrika, då börjar man ju bli nervös på riktigt. Det, det här kommer ju, det kommer komma till mig. Du kommer till mig snart. Ja. Nej, det är under då, jag ser. Det är så alltså, är det så illa? Nej, jag testar va? Vad är det med ben och grejer? Men jag testar va? Jag testar Simon! testar! Ta det fucking lugnt! Jag testar! Här var det ju min nervositet. Jag bara, oj, är det, gör det så ut redan? Oh, nej, det där jag testar bara, okej. Okay. Oj, det är så illa så att han rör benen. Nej, jag testar bara, okej. Det kan bli bra att testa nu innan det blir för mycket. Ah, fan! Och jag bara, andas! Det där är helt sjukt, det där vill man väl kanske se mer av. Vi hoppar bara förbi allt det som faktiskt är någonting. Kan någon fucking prata, alltså när man skrattar, alltså det gör så jävla ont. Vad händer nu? Är du klar? Nej, jag tar selfie. Any tips for us how to like relax, keep on breathing. Breathing is the thing that really gets you through it. Yeah, like that. Is that the best way to handle it? That's how they teach it. Good, okay. Relax. Det här är ju pure ångest. Ja, det där, alltså, det där är ju ut. Nu gör jag så ont på riktigt att nu skiter jag i att liksom såhär, ens att det ska bli bra. Exakt, jag, det är det jag täcker mitt ansikte bara för att ja. Ingenting spelar någon roll. Nej. Det är så svagt. Men det gör så fruktansvärt ut, men man förstår inte hur det gör. När man tittar på oss, för att vi är ändå fortfarande väldigt casual about it. Det är sånt som vi sover. Ja, men faktiskt. Det kan inte vara så farligt. Nej, kanske borde göra det igen. Den var väldigt mycket jobbigare än vad svår. För det är så här, när man börjar spänna någonting, sen är det kört. Alltså det går inte att slappa jag, av. Jag är jätte... Jag tror ju bara... Det är liksom så här, jag skulle lika gärna kunna vara död. Ja. Bara, hur jag än gjorde så bara... Aj. Now I can really feel tingling in my legs. Yeah. Ja, du är vaken. Men jag är död inombord. Ja, jag tror att det var där det liksom... Det var där det dog på riktigt. Mm. Ja, det var... Really intense. När det liksom det kommer så känns det som jag kommer kräkas vilken sekund som helst upp. Ja. Det är så verkligen som vi bara ligger och ska somna. Det är så här det ser ut när vi låg i hotellsegen natten innan. Nej, det är exakt samma sak. Ja. Det är ingen skillnad. Och det är så här, men det är inte som att det är en jävligt konstig känsla. Alltså det är inte det går inte att beskriva vad det är för känsla. Bra TV. Wow, vilka journalister vi är. Perfekt, två pojkar som kan föra sig med ord och få tittarna att vi kan förmedla känslorna rakt genom skärmen så att alla kan förstå. Exakt. Ja, de perfekta personerna att skicka på en sån här resa. Vi kanske inte vann något pris för detta. Ja, otroligt. Det kommer nu så. Och håller även handen på dig och tröstar dig lite. Ja, men jag kände nog att jag behövde det. Jag var lite ledsen. Jag är typ jag är lite förträngd. Det är som att vi har ett terapisamtal. Ja. Det är så här en parterapi och jag känner inte riktigt att jag får det jag behöver. Hon har ju tagit parti i det här i det här terapisamtalet. Mm. Och jag har bara somnat. Ska jag ta någonstans? Det är oklart. Jag minns inte varför det. Jag tröstar väl där. Jag har inte hjälpt det. Oh ja. Men jag kommer fortfarande ihåg den där värmande. Den värmade handen. Ja. Samtidigt, jag kan inte ta hand om mig samtidigt. Ja, you're on your own. Där ser man ju ett prime exempel av din otroligt egoistiska sida. Ja. Här ligger jag i smärta och du är bara abandon ship. Nu når du mig. Du är on your own. Du får klara dig själv. Jag skiter i dig. Jag har ju tydligt visat att jag kommer inte hjälpa dig. Nej. Och jag står för det. Ja. Men du ger ju falska förhoppningar av hjälp. Jag hjälper i början när du inte behöver hjälp. Ja. När det verkligen spelar roll, then I tap out. Mm. The last one. Det gillar så att hon bara typ såhär, hon crankar dem.
Hon bara, du ligger och bara skrika. Ser lite glad ut. Ja, jag tycker ändå det är lite kul. Men har du samma som jag nu? Nej, hon höjer ju mig nu också. Okay. Hon höjer ju det till max först. Och sen höjer hon mig. Men jag säger, jag... Du hanterar det otroligt mycket bättre. Ja, det gör jag. Men jag, återigen, jag bara tapped out. Jag var ju utanför min egen kropp. Mm. We gave birth now. Det är verkligen så, ja. Ja, okej. Det såg inte ut som ni gjorde det, men absolut. Nej, men det är ärligt. Det var så här det var. Oj, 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 oj. Är du okej? Nej. Nej. Det är ärrad. Alltså, gjorde det ju fan. Vi tog oss igenom. Vi tog oss igenom hela jävla skiten. Det sägs också inte hur länge vi höll på. Nej. Det känns som vi gjorde detta i en halvtimme. Hur långt var det egentligen? 3 timmar typ? Eller vad fan var det? Ja. Det var något sånt. Det var helt länge. Länge. Ja. Men det har ju klippts ner så man märker ju inte hur långt tid. Nej. Det speglar inte smärtan det gick igenom. Men det är okej. Okay. Men ja, nästa, i nästa avsnitt av Försökskaninerna kommer ni få se detta. Rätt bleka. Ja, men där var man ju riktigt, där var man ju utmattad på riktigt. Ja, där har vi en anledning till att vara lite så här sega. Det hade vi inte innan. Ja. Nice. Känner du dig nöjd med vår prestation? Alltså det var ju väldigt kul att se. Jag skulle inte säga att jag är nöjd med prestationen. Nej, det är inte jag heller. Det känns väl gjort det väldigt mycket bättre idag. Tack så mycket för att ni tittat. Hoppas ni tyckte det var roligt. Ja, tack. Följ I just want to be cool. Eller ska jag följa, vad vill du plugga? Mig själv. Dig själv. Följ mig på Instagram, TikTok. Följ Ara på TikTok. Han heter Ara Nasimi. Ja, ändå det följer jag. Ja, 4639 följare as we speak. Kan vi get Ara to 5000? Okay. Likea mina bilder på Instagram. Ja. Följ Ara. Likea okay. Ara på Instagram. Alla länkar finns i beskrivningen. Få den här videon till 1 miljon visningar. Okay. 1 miljon visningar. Vi gör det igen. Vi föder tvillingar. Ja, hej.